På gamla exempel på trädet. Visa. Den visar liksom inte när den äter. Den kanske håller på och sliter av delen av djuret. Vad är det? Är det något som de har lagt ut? Jag ser inte ens vad det är för något. Nej, men kom ner istället. Nej. Jaha. Jag ser den. Men nej. Men nu äter den bakom busken istället. Den här är sin vinterfärg. Mm. Ja. Det här är sommarfärgen. De tre giftigaste landlevande ormar kommer alla från Australien. Den näst giftigaste är brunormen. Följd av kustarkanen på tredje plats. Vi kan byta färg också. Den har sommar och vinterfärg. Det är bra igen. Ja, den var ju rolig. Ja. Vädsikesaporna som håller på gnälla över dem. Och den var i närheten. Ja. En till. Ja, kolla där. Det är ju ingen... Mamba, eller? Ja, gröna mamba. De är samma. Två stycken. Ja. Två stycken... Ja, där då. Gabbar, hur bor du nu? De är väldigt välkomna som bollar. Det känns som att den är byta. Den står ju så ingenting om. Varför skulle den och den vara med i samma?
Men den är fan inte den här. Den är mästare av buskar. Det heter Gilla Monster på engelska. Det finns en till som är inte den där. Gilla Ödla. Den kisar. Den kisar, den ser oss. Jag undrar om det bara är två stycken. Det ser en solplats. Där är en klassisk papegoj, piratpapegoj, röda aran. Sen har vi en sån har vi i skolan. Och så där påminner mig verkligen mycket om Skansen. Ja. Alltså. Och den liksom. De kanske tvättar den något. De gör ju det på vårdsvinen i Ville Vilda. Då går de och letar efter insekter. Så äter det och använder det som bord. Och den ligger liksom bara så. Den har bollat med sig i leran. Där är en till. Och där är en till. Men det var lite giftigt. Sekretet är så pass svagt att man farar på små. Den ska ha milk. Mm. Nej.